Polisen i Malmö har ett helt nytt sätt att träna. Man tränar verkliga situationer. Det vi gör är att vi går emot det man har gjort traditionellt. Man har utbildat i stupor. Vapen för sig, självskydd för sig, taktik för sig. Nu har vi teknikträning i stuprör, men sen väver vi ihop det och i slutet av dagen så tränar vi alltihopa tillsammans. Precis det som jobbet går ut på. Precis, när du blockar på knäna så lyfter du bara precis vapnet här. Ja. Du är likadant. Ja, men uppe. Skyddar jag med kniven samtidigt som ni skjuter. Träffarna kommer till att sitta i buken på gärningsmannen. Även här, blockar på knäna. Alltså det är jättenyttigt, men jag är ju ny från skolan och det är lite annorlunda. Vi har mer skjutvane, alltså precis skjutbarn i beteendet och det här är lite mer verklighetsstorligt, så det är jättenyttigt. Är det? Har ni tagit suspensorer? Vad är det han har när han tar sig fram till dig? Ja, så han har hastig fart. Vi pratar om fysiska lagar här. Och det viktiga här då är att man ska lära sig att bättre kunna gradera det våldet man använder. Så att vi inte använder för mycket våld och vi inte använder för lite våld. Utan vi använder rätt form av våld och rätt form av utrustning i rätt tillfälle. Så det kan vara pistol, det kan vara pepparspray, det kan vara batong eller vad det nu är.